Jo, det hade jag. Jag tittar mycket på dem på... Jag är tennisspelare, eller bara tennisspelare. Och tittar på dem med min typ av skada. Nivå på skada med förlamade ben och dålig bollbalans. För det är det som jag kunde sträva efter att bli lika bra som de som var i världselit med min skada. Så det blev en motivation för mig att ha sådana förebilder. Inte också en förebild för andra? Hur tänker du på det? Liksom? Alltså jag tycker att det är svårt att tänka så. Jag vet inte hur du har det. Det är ingenting som jag lägger så mycket vikt på. Så är det klart att man tänker på att man ska tänka över vad man säger och att man inte ska göra någonting som man inte kan stå för. Man blir otroligt glad när man hör det. Ja, för att det är som du säger, jag tänker inte heller på det så där. Men Anna-Karin Orkes kom och sa det till mig. Du är en så bra förebild, sa hon till mig idag. Jag blev helt så här och shit, det gick rätt in i hjärtat. Så det bevisar ju bara att man inte går tänka på det, att det är en förebild. Sen är det som du säger, att man kanske tänker i vissa sammanhang på att man ska försöka och få ut sig så bra som möjligt. Speciellt bland barn och ungdomar kanske. Nej, inte slänga racket och inte svordomar och försöka visa sitt bästa jag.